Hallå, hallå! Det kan ju så här och eh, välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Lekani! Så ja, här åker vi ju förbi eh, Odöpta Fortet. Men, men, ja, det är ju snyggt, men det är inte riktigt det jag, jag skulle vilja prata om idag. Men vi skulle kunna prata om Railroaden jag åker på faktiskt. Det här är alltså en railroad jag kallar för den translekaniska järnvägen. Uh, <laughs> så tanken med den här järnvägen var att jag fick en känsla här känsla att visst hade det varit jävligt coolt om det gick en järnväg från, från liksom de nordligaste delarna av Lekani till de södraste delarna av Lekani som åker förbi varje intressant eh, punkt eller var, varje häftig stad så, så tyckte jag väl där åkte den ju förbi Eh, eh, odöpta fortet. Och den börjar, den börjar i Bergavik, som är våran, våran grottstad, eller underbergetstad stad, och åker igenom New Earth och sen förbi eh, Odöpta fortet. Men! Det jag är mest taggad på att visa er nu, det är nästa stopp, eller nästa, nästa grej den åker förbi, den stannar ju faktiskt inte där. Eh, Järnvägen i sig är långt ifrån klar också. Det, det är lite av ett helvete att bygga den. Eh, och äh, även om den är flera tusen block nu så, så är det fortfarande liksom ganska långt kvar, för det är ganska långt till de södraste delarna av, av eh, Lekani. Så vi får se när den blir klar, det, det är kanske inte ännu på några år. Men för de som kollade på min stream häromdagen, Vänta, det var knappt någon som kollade på den streamen. Men! Hade någon kollat på den streamen då, så vet den att jag byggde klart ett av de ambitiösare projekten på Lekani. Inte det ambitiösaste alls, men ett av de ambitiösare projekten på om dagen eller för någon vecka sedan. Så det är framförallt det jag vill, vill ta upp nu, i alla fall i början av den här videon. Och, och ja, här börjar den ladda in! Och... Well. Eh, ni, ni minns kanske något gammalt Lekani-avsnitt när jag byggde på den här. Eh, kanske att jag gjorde det redan i något nyligare avsnitt, men... Men! Nu är den fucking klar! Alltså... Det är ett hus som hette duga alltså. <laughs> taket var bland det helvetiskaste jag byggt alltså. För, för man var hungrig att bygga det i två och ett halvt lager. Först med, med string och sen med eh, mattor och sen med mattor på mattorna. Eh, på vissa ställen. Så två och ett halvt lager. Och string, att bygga string är så jävla bökigt. Eh, för man ser knappt vart man sätter ut den. Så taket har nog tagit lika lång tid som som resten av bygget, om inte mer, om inte mer, faktiskt. Men! Alltså nu är det här jävla isfortet färdigbyggt. Flyger man först upp så ser man lite artefakter i taket. Det är, det är inte helt fixat här, men... Men i alla fall, det är ett så in i helvete stort hus, va? Det, det är faktiskt den byggnad med störst volym av alla byggnader eh, vi har haft på Lekali. Eh, så... Eh, även om man räknar med x mine som tekniskt sett inte är en byggnad. Eh, men, men det är... <hör> den är större än Döpta Fortet. Den är större än Odöpta Fortet. Den är större än Bergavik. Jag tror inte att den har mer volym än... Eh, än om man skulle räkna volymen innanför Fabulanias murar. Men Fabulanias murar har inte heller liksom någon, någon... riktig avgränsning uppåt. Så det är lite omöjligt att veta där om man, om man skulle vilja se Fabulanias murar som ett, en byggnad, vilket jag kanske inte tycker man borde. Jag fick inspiration att bygga hela detta templet av ett, en gammal, gammal spelare, Polycani, som spelade back för liksom ja, nio år sedan, innan den här världen fanns. För då hade vi en spelare som hette Mr. Otto 1 och han byggde ett, ett snötempel. Basically. Och jag var så jävla eh, imponerad av att han orkade samla snö till det. För alltså, ni, ni vet hur jobbigt det är att samla snö. Man, man ska liksom... När man har huggt fyra snö-snö så blir det ett snöblock. Så att bygga något stort av snöblock är, är riktigt rövigt alltså. Även om man har eh, eh, sådana här snögubbar, för då tar det slut på spadar. Då är det spadar som går åt istället liksom. Så jag ville anta utmaningen att prova att bygga ett, ett eget eh, iställe. Ja, eget och eget. Det är inte bara jag som har byggt på den här. Eh, Nicke och eh, framförallt kanske Olof har varit väldigt med på att bygga. Bygga väggarna i alla fall. Taket tror jag jag har byggt helt själv. Vilket var ett helvete. Men, men ja! Det här är byggt eh, med inspiration av eh, Otto. Så jag funderar på om man typ skulle döpa huset till, till något eh, med Otto. Ottos eh, palats eller något sånt där. Eh, men, men ja! Suck it eh, Otto, för jag har byggt ett större istempel än dig nu. Det här var ett eh, fräckt projekt alltså. Det var väl flera år sedan vi började på detta och så har det stått oklart länge. Men... Men nu är det klart! Nu är det fucking klart! Och, och med det sagt så skulle vi kunna sticka bort till X-Mines, för här händer fler saker. På en av mina absolut senaste streams så fixade jag den här jävla... Ja, det vet väl inte ni vilken det är, men det finns en stor jävla vetefarm här här bakom, som, som var trasig. Det hade varit några chanser som flyttades runt och så här, så, så vissa chanser var liksom några block fel. och ja, ni ser, till exempel där borta ska det inte vara odlat, men då hade, då hade hela... Härifrån och hit så hade hela den här förskjutits, typ fem block eller något, jag vet inte, men det gjorde liksom att all redstone som går här inne och, och pistons och sånt och även då jord, jordytorna var helt fucked. Så, så den här har stått trasig i något år i alla fall. nu. Så, men så tänkte jag att fan, man får ta och fixa i ordningen den. Så det har jag gjort nu. Men, men den är inte helt vad jag vill ha den som. Den är vad den var när den var ny. Om man säger så. Men. Det finns fortfarande en risk för liksom att djur eller zombies eller något kommer, och, kommer in på den här och trampas sönder veten liksom. Och det är ju inte så nice. Så jag funderar på att bygga ett, ett hus runt den här istället. Och då tänkte jag att varför inte göra det on... on uh, Let's Play Lekani, liksom. Uh, jag tänkte säga on-stream, men detta är ju faktiskt ingen stream. Jag streamar så jävla mycket på senaste! Det är nog det. Uh, <laughs> men, uh, men... ja, jag tänkte att man kan göra det uh, lite i ett Let's Play Lekani-avsnitt. Så det är därför jag spelar nu, egentligen. Så jag tänker att uh, en sak vi borde göra är att flytta ut de här ett block till. Uh, eller liksom de här sidogångarna, för de är just nu väldigt smala. Och om vi dessutom ska ha väggar längs Uh, uh, längs uh, sidorna här, så blir det väldigt trångt att gå på bara en. Så jag tänker att vi flyttar ut dem uh, ett block, eller expanderar ett block, som något första projekt här. Uh. Men, men det är ju inte så kul att kolla på, så jag tänker att uh, ni får lycka till med en, uh, en timelapse kanske. Okej. Okay. Eh, så nästa problem är ju då att eh, vi ska bygga någon typ av hus runt detta. Eller, eller så. Eh, och, eh, och hur ska det se ut och eh, vad ska det vara för pensioner och, och liknande. Och, och jag, jag tänker att ett snyggt sätt att göra detta på. Eh, nu, självklart så är det nice om, om man har glas i taket. Så att det ser ut som ett växthus. Men, jag skulle inte vilja göra som jag gjorde med det här huset. Och bara ha glas. Det ser bara fult ut. Så, så, så om man tänker att den här, det här var ett dåligt växthus. Hur gör vi detta till ett snyggt växthus? Och jag har en liten tanke på att om man bygger liksom med grundmaterialet eh, ekträ, som typ allt annat här är byggt av, för att matcha, matcha grejen, eh, Och och har ett lutande tak här, som lutar lika mycket som som den här går upp va? Så, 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 så taket följer, följer backen liksom. Men, när den kommer hit, så fortsätter den följa den backen och inte går ner igen som den här backen gör, utan... Whoop. Och så i mitten har man någon typ av eh, gaveltak, eller så att här har vi ett tak vad heter det? Takspets heter det inte, men ni vet vad jag menar. Och så går det ner på samma sätt på Resta. Eh. Men så slog det mig också att oavsett hur vi gör, det, jag tror att det är ett bra sätt, antingen det eller att göra samma princip fast istället för att den fortsätter upp med en takspets där, så har man bara platt tak här. Jag vill inte att taket ska gå ner med, i och med att, eller liksom, jag vill inte att taket ska följa nedförsbacken här, för då blir det bara fult. Antingen platt, eller att den går upp hela vägen. Den kommer bara bli så väldigt hög, och den går upp hela vägen. Men, men det kan vi ju prova och se lite vad vi gillar. Ett, ett annat problem jag insåg uppstod var att oavsett hur vi bygger, så kommer det vara skitfult med de här bergen som är bara avkapade. Eh, i, I... Liksom, där husets väggar kommer vara. Så frågan är, om man ska orka med sig att terraforma bort alla de här bergen. Och jag tror att svaret är ja. Jag tror att det är så vi får göra liksom. Och, eh, ja. Det är ju en del att eh, hugga och bygga om och så. Eh, men jag tänker man... Man kan i alla fall ha den här, för här börjar ju faktiskt byggnation eh, på riktigt liksom. Så, så vi kan ju använda den här som någon typ av avgränsning. Att här, ska, här ska det vara på den här höjden, helt enkelt. Och så får berget vara nerhugget, men att det ändå är någonting som höjer upp det här. Och sen har vi ju väsens jävla sån här, som faktiskt löser ganska snyggt här, för ni ser, den fortsätter neråt här. Han har byggt hela det här berget med, med en triod jag älskar det alltså, med, med de här sprickorna av glas och här kan man köpa treuddar. Ja. har det funnits treuddar så kunde man ha köpt treuddar. Men, men, men den fortsätter liksom ner här, så om man bara fortsätter på den ner hela vägen så kommer man komma ganska lagom till, till marknivå här. Så det får bli... Det berget ska helt bort, de här bergen ska slipas ner på ett eller annat sätt och sen tror jag att det är lite berg, ja berg att ta i, med kullar här borta som vi som vi helt enkelt får slippa ner. Så jag tror att det börjar lukta en till eh, timelapse, för det här är inte kul att kolla på. Men ja, ja. Så, då gör vi så. Right. så som ni såg på timelapsen så har jag nu terraformat som fan här. <laughs> och, och ja, nu finns i alla fall ett stort utrymme runt omkring farmen som man skulle kunna utgå från för att bygga ett... Någon typ av instängning, tak. Jag gjorde också så, för jag tänkte nu när den här farmen funkar och är i bruk liksom, så är det ju egentligen helt jävla onödigt att ha den farmen som vi hade här. Så, så, ja det såg ni också, men jag, jag tog bort den och gjorde någon typ av litet parkområde här. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra här. Antingen så bygger jag ett, ett eget hus, för det har jag inte riktigt här i närheten. Eh, eller så bygger man någon typ av park, eller någonting eh, mera funktionellt som en farm eller eh, någonting. Fast inte en, en till crop farm då, utan något annat. Vi får se vad det blir här, men nu finns det i alla fall ett stort utrymme att använda om man vill använda det. Så det är ju rätt nice. Eh, ytterligare så fixade jag till här, för det blev väldigt konstigt eh, när, när vi högg bort farmen. Det var ju bara... Fa, farmen låg ju kant i kant med den här. Jag behöll dock gla, det här glaset är från eh, farmen. Jag behöll, behöll det, för jag tyckte det såg så jävla mysigt ut när man är här liksom. Att ha glaset där. Så... Så ja. Yeah. Och allt för. Wow! Varför har jag 15 fps? Ursäkta? Okej, okay. här, här är det lugnt, men här blir det kast. Hmm. <laughs> Undrar om det är någonting långt där borta som, som förstör jättemycket, men Men okej. Okay. Så det, Nej, nu, nu är det kört här också. Alltså. Ah, ja. Så vi bara dra ner inställningarna väldigt? Det är ju tråkigt om vi... Vi kan ju faktiskt skita i shaders. Vet ni vad? Vi kan faktiskt skita i shaders. Men det blir ju fult som attan. Och herregud, nu måste jag ha högre render distance i Mm. Ja, ah, Vi får lösa det lag... Och Åh fy fan vad fult allting blev. Ah, ja. Det, det är ett problem för en annan dag. Just nu så vill jag prata lite om, om Farmen här då. För... Ja, jag tänkte säga att det blev så fint när Farmen var, var ensam. Men nu blev plötsligt allting väldigt fult igen. Man skulle kunna säga att Farmen kanske blir finare oavsett om man kör med Shaders eller inte, att ha bara öppen än att ha med med en, ett tak, eller med ett hus runt. Det, det, jag, det slog mig att det kommer bli så konstigt att ha ett stort hus. Men samtidigt, jag vill inte att det kommer en massa tjommar och trampar på farmen. Vad vi skulle kunna göra är att i alla fall börja på ett par väggar och se, se hur det blir.